Just som den fokuserade Pontus repar för fullt, klapprar det mystiskt i trapphuset. Och plötsligt så står de där, hans idoler, Marina and the Diamonds. Klart man blir mållös. När hon kom in i rummet så blev jag väldigt nervös. Jag får sjunga med en stor artist, det är väldigt stort och ändå nervöst. Hello. Nice to meet you. I'm very kind of, I was really nervous to come in, but lovely to meet you. You have a lovely voice. Thanks. Yeah. Are you excited about tomorrow? Huh? Are you excited about tomorrow? Very excited. Yeah? Yeah. Det är fortfarande helt ofattbart. Verkligen en dröm som går i uppfyllelse. Välkomna tillbaka till Kvällen med Linn. Och alldeles strax ska ni få se när Pontus träffade sina stora idoler i Marina and the Diamonds. Och medan de gör sig redo innan de kommer ut här på scenen.